Hej och välkomna till ännu ett avsnitt med Grönvall Warsén och glad påsk på er. Idag ska vi testa Erik och Ninnis påskkunskaper genom att utsätta dem för ett litet frågetest. Ja, efter det så kommer de att få sätta sina smaklökar på prov då jag langar fram 3 tallrikar på bordet med 3 olika sillsmaker. Och efter varsitt smakprov ska de sen para ihop de här tallrikarna med rätt sillburk. Och vinnaren får sedan krossa ett ägg i förlorarens ansikte. Klassiskt härligt påskfirande, eller hur? Men först tänkte jag låta Erik och Ninni få berätta om de har några trevliga påskminnen de kan dela med sig av. Alltså, okej, bästa påskminnet. Jag tyckte det var jättekul. Med min familj så målade vi påskägg. Och sen, jag tror typ att det var på morgonen, så hade vi en tävling där vi liksom krockade ägg mot varandra. Och då var det alltid en som vann som inte hade ett krockat ägg. Men vadå, minns du inte att du liksom letat efter påskägg? Det är väl typ det alla gör. Jo, fast det är kul liksom, jag vet inte. Alltså, nej, men vadå, det är ju gott med godis. Ja, det är väl det man minns från påsken liksom. Och så påskkärringarna som gick knackade upp. Men det var inte kul. Jag tyckte aldrig sånt var nej, kul. Nej, men du alltså. gillar ju inte att liksom spexa. Nej, det är inte din grej. Vadå, så du var påskkärring varje år? Jag var påskkärring någon gång. Eller? Ja, men det finns nog någon bild på när jag var påskkärring. Vi ska försöka hitta den. Jag har målat lite påskägg när jag var liten. Ja, det minns jag från Högåsvägen 95 i Knivsta. Ja, 2018, då var bodde jag i New York och så gjorde jag Jesus Christ Superstar live in concert. Och det var 10 miljoner tittare i USA. Och det framförde vi då allting vi repade för. Vi gjorde en föreställning och det var på NBC. Och det gjorde vi 1 april 2018. Vad kul att du kommer ihåg det. Jag började tänka på så här Högåsvägen 95 och måla påskägg. Det gav tydligen ett starkare intryck. Ja, och det blev en Grammy-nominering. Ja, det var ganska stort. Ja, just det. Och John Legend och Alice Cooper var med. Och det var liksom ett gäng. Ja, det är mitt bästa påskminne. Fram tills nu, när vi spelar in det här. För det här kommer slå NBC, kan jag säga. Jag har ingen aning om vad vi ska göra. Det är Jakob som har hittat på det här. Varsågod, Jakob. Tack kära Erik. Här kommer fråga nummer 1. Redogör för vad som enligt Bibeln hände under dessa 3 dagar. Skärtorsdagen, långfredagen och påskdagen. Alltså, om jag kan det här så är det bara tack vare Jesus Christ Superstar. Återigen, jag tror att på långfredagen då dör ju Jesus. För det är ju sorgens dag, right? Ja, det ska ju vara den tråkigaste dagen i världen. Så att men däremot är jag så här osäker, korsfästes han då? Eller var det, för det tog väl ett tag innan han dog, va? Enligt sägnen. Ja, men det gör väl det när man korsfäst liksom. Nej, det gör du inte. Du tar ju tid innan du dör då. Du korsfästs väl bara... Alltså, en dum diskussion. Jag vet inte heller. Men nu tänker jag bara... Vad har du skrivit framförallt? Han hade ju The Last Supper innan han dog. Och då tänker jag att skärtorsdagen kanske är den sista måltiden. Och då har jag skrivit det, sista måltiden. Fredagen, då dog han. Ja. Sen, antingen annandag påsk eller påskafton, då återuppstod han. Okej. Tror jag. Ja. Men det kan också vara Kristi himmelfärd. Men eftersom det händer någonting på någon av de här dagarna, då skulle jag säga skärtorsdagen, sista måltiden, dog, alltså korsfästes och sen så återuppstod han på påskdagen. Jag har ingen aning. Är det lördag? Nej, det är söndagen. Ja, påskdagen. Är det? Alltså, okej, är vi med nu? Då återuppstod han. Ja. Alltså, skärtorsdagen, det är en torsdag. Långfredagen, det är en fredag. Påskafton, lördag. Ja. Påskdagen, vänta, söndag. Älskling, vänta. Annandag påsk, måndag. Då säger jag så här, skärtorsdag, sista måltiden. Fredagen, korsfästes och påskdagen återuppstod. Ja, det låter rimligt. Jag har dock inte skrivit det. Kan det vara så att Judas, när förråder han Jesus, inte det också där precis innan? Det är ju det där. Alltså, han har ju förrått honom innan den sista måltiden. Ja, men är det också torsdagen? För det har jag skrivit. Att Judas förråder honom på torsdagen. Nej, jag tror inte det. Eller det kanske... Ja, skitsamma. Ja. Svaren är i alla fall att han äter sin sista måltid på, vad heter det, torsdagen. Snyggt. Och han blir senare på kvällen gripen av den men det är exakt. soldater. Och blir förrådd av Judas. På torsdagen också? Ja. Ja, okej. Ja, men det är fan poäng på den. På långfredagen blir det rättegång. Han korsfästs och han dör. Han dör alltså? Ja, precis. Ja, okej. Jag skrev korsfäst och Jesus dog på den. Ja, på fredag, ja. Ja, och på påskdagen. På påskdagen, då är helt plötsligt graven tom.
och han återuppstår. Eller återuppstår. Men då får jag 3 poäng på det. Jaha, hur många poäng får du då? Nej, men då får jag också 3 för att jag skrev skärtorsdag. Du kan ju inte få 3 poäng. Du visste ju inte ens att han... Judas Du visste ju förråder inte- Jesus. Ja, men det var ju inte frågan. Eller, Men det hände Ja, på jag torsdagen. fattar. Men du får ett halvt poäng för den. Du får också i sådana fall ett halvt poäng Nej, med sista det var ju måltiden. sista måltiden som var huvudsvaret. Det var det absolut Jo, det var det ju inte. visst. Nej, Att Judas förrådde honom, det är ju fan införstått liksom. Eller det fattar man ju. det vet man inte att det hände på torsdagen. Det är klart man fattar det. Det är klart man inte. Fast Man jag fattar sa att ju han nyss köpte. att det kanske inte var på Alltså, torsdag. Jag tog bara fel på vilken dag det var, ifall det var lördag, söndag eller måndag. du vet ju inte ens vilka dagar det är i påsk. Det var ju Alltså, samma för 2000 år sedan. Fråga nummer 2. Innan kristendomen hade vi folktron. Och där pratar man mycket om häxor. Vad heter egentligen platsen dit häxorna åkte? Och vad var det egentligen de gjorde där? Det finns lite olika svar, men nämner man ett av dessa alternativ så får man ett poäng. det här är sånt där som våra föräldrar skulle kunna. Okej. Ja, men platsen heter ju Blåkulla. Jag skrev Grönkulla först. Jag vill bara säga det. Det är för att det heter Grönvall i efternamn. Det gör jag ju inte. Och den andra är ju lite svårare då. Men först så skrev jag så här att de åt godis. Och sen så tänkte jag att var det inte så att de så här kidnappade barn och åt barn? Jag skrev samma sak. Kidnappade barn. Ja. Jag har för mig att de kidnappade barn och åkte till Blåkulla. Ja, men det lär ju vara någon så här, du vet, skräck för så här, om du är elak då kommer häxorna och tar dig till Blåkulla och så blir det, äter de upp dig. De kokade barn. Rätt svar enligt Google är att de festade där. De dansade baklänges, åt oaptitlig mat och utförde onda ritualer och svor sin trohet till djävulen. Ofta efter att ha åkt dit på en kvast eller på ett djur. Och så hade de tydligen lite sexuellt umgänge med djävulen också. Vet du att det tänkte jag? Och så får Inte med utföra djävulen dem. just, men jag tänkte skriva alltså att de hade men lite orgi. Men jag gjorde inte det för jag tänkte att det skulle vara opassande och fel. Men det var ju rätt. Fråga 3. Varifrån kommer påskharen? Och vad tänker man att den har att göra med påsken? Anses ha med påsken att göra. Jag gissar att precis som tomten kommer det säkert någonstans från Tyskland. Ja, jag skrev också Tyskland. Eftersom jag inte sa det här om häxorna att de hade en orgie så kommer jag säga nu att jag tänker så här att man knullar med en kanin. Men vad säger du? Ja, men jag tänker att det liksom har med liv att göra typ. Det var det! Nej! Jag menar, på nytt födelse är det fram för mycket unga. Det var ju väldigt kul. Att min sjuka hjärna för en gångs skull gjorde något gott. Då var det dags för sillutmaningen. Erik och Ninni ska alltså smaka på vardera sill och sedan para ihop dem med rätt burk. 3. Vi har ingen aning om vilken som är vilken såklart. Men okej, då är det blindtest här nu då. Smaka på Då kör vi nu då. Sill. Gillar ni sill eller? Ja, jag gillar sill. Man blir ju ölsugen direkt. Ja, det är supergott. Men vad ska det vara olika smaker i det här? Nej men sluta, du kan inte vara seriös med att säga så. Ja, men alltså, jag vet inte vad fan smakerna heter. Det smakar ju bara en inlagd sill allting. Ja, men vill du säga så här då? Jo, men det löken hjälper satte jag ju, inte. tror jag. Okej, ja. Den tror jag satte väldigt bra. Okej. Men det andra vet jag fan. Jag satte bara inlagd sill på allt. Men det kan du inte göra. Kryddsill satte jag på 2:an. Okej. Ja, men jag fattar. Okej. Ja, nej, men jag har 1 rätt då. Ja. Bra. Okej. Vilken är 1:an? Löksill. Nej, 3:an är löksill. Det tror inte jag. Okej, 1:an du säger löksill. Vad säger du på andra? Matches 100%. Ja, matches heter det ju för fan. Ja, och 3:an då? Inlagd sill. Jag satte inlagd sill på den. Den där har jag ingen aning om. Och sen så har jag lök på 3:an. Lök. Matches. Inlagd. Det är lök, matches och inlagd. Vad händer då med poängen? Jag får 3 poäng och du får 0. Och jag får 7,5 poäng. Nej! Du får 7. Nej! Jag bara såg fram emot att slänga det där ägget i ditt face. Tänkte du inte på att det var en annan färg på fisken på den i Jo, mitten? men jag såg ju det, men jag vet inte fan, midsommar, hur mycket reflekterar man över hur fan fisken ser ut? Det är ju bara käka och... Nej, jag tänker mest slutledningsförmåga. 2 stycken av fiskarna i glasburkarna är vita och en är röd. Alltså.
Förlåt. Men vad är matches för smak? Ska jag läsa på förpackningen vad det är för kryddor? För jag tror att det är nog en annan... Man får läsa något nytt. Ha, här fick du ju fan lite straff ändå. Jag är nöjd. Åh nej, nytvättade byxor också. Ja. Rumpas. Så jag gör det igen! Vem gör Alltså, på något sätt känner jag mig ändå som en vinnare. På micken också. Du kan få vända på den. Micken? Ja. Ja, det Här, är vänd på din den. semesterkassa som ryker. Fy vad det luktar nu! Men det här kommer göra ont, eller? Nej, inte, ja, det beror väl på hur du gör det. Om du langar den därifrån kommer det göra svinont. Men det vore inte lite kul för mig att försöka träffa dig, eller? Jag som inte har någon bollsinne. Slå inte ut en tand nu bara, jag spenderar mycket pengar på det. Okej, jag är redo. 1, 2, 3. Ett till. Vadå ett till? Du är Det var ju ju bara dum. ett ju. Åh men gud! Vad roligt det var! Shit vad den flög, by the way. Vad fan gör du? Kolla hela stolen. Vad gör du med hemmet? Bubbis lagar äggröra. Vi måste ju byta om. Ja. Okej, Ja men hörni, det var en rolig tävling. Ska jag komma nu? Jag trodde faktiskt jag skulle vinna den här. Det trodde jag också. Men så var det med det. Och Jakob, bra jobbat. Bra tävling. Jobbat. Kul! Muffan, städa upp det här nu. Nu ska vi dra och käka pizza. Ses nästa vecka. Hej då. Hej då!